har valt att ha det samhällsvetenskapliga programmet, både med samhällsvetenskaplig och ekonomisk inriktning. Och sen har vi även det naturvetenskapliga programmet med naturvetenskaplig inriktning och även en variant med musikprofil. Jag är väldigt intresserad av musik och sådär, och tycker det är väldigt kul att spela, sjunga och sådär. Sen så är det så att jag hade ju inte velat gå estet och så, för jag vill ändå ha den här naturutbildningen. Så då var ju det här helt perfekt. Så det blev musiknatur. Det är ju två olika ämnen egentligen. Görs musiklärare är ju teori, och då är det att man får lära sig väldigt nyttiga saker. Man får lära sig om allt möjligt, gå djupare in på musiken kan man säga. Och lära sig saker som man inte har tänkt på innan. Studierna när det gäller naturämnena så här, och fysik, kemi. Det är mycket att man själva i en grupp, när det är labb till exempel, man får fram en information. Och sen utifrån det ska man då analysera och få fram ännu mer. Det är ju väldigt givande, det är ju någonting som man verkligen lär sig av. Vi har ju den stora förmånen att ha elever som kommer från hela Storstockholmsområdet och ibland även längre ifrån. Så just nu har vi elever från över 50 olika grundskolor, och det är ju blandat både varifrån man kommer i Stockholm men också varifrån i världen man har sitt ursprung. Jag valde väl just ekonomiinriktningen för att jag tänkte att det är alltid bra att ha lite ekonomi i sig, oavsett om jag kommer vilja jobba med något sånt i framtiden. Jag tycker att lärarna på den här skolan är otroligt hjälpsamma. Det känns verkligen att de här lärarna vill att jag ska lära mig någonting. Det är inte bara att de står här för det är deras jobb. Man vill att lärare ska se till just dig som individ och säga hur går det för dig. Och det tycker jag är fantastiskt. Just nu läser jag en kurs på engelska i grafisk illustration. Och det tycker jag är bara en jättestor fördel. I början när man går kanske ettan, tvåan, så har man väldigt mycket lektioner med den egna klassen. Men sen så allt efter det går och vad man väljer så spelar det roll för vilken grupp man hamnar med. Så det är jättebra tycker jag att man sen integreras med andra i skolan och får gå även med de som går natur. I och med att vi fick börja jobba i projekt redan från årskurs 1 så fick man börja tänka i en analytisk bana redan från den tiden. Det har hjälpt mig extremt mycket både som KTH-student men även i livet nu i arbetslivet. Vi började med engelskan från ett tidigt stadie, men även hade lärare som var engelsktalande, så har det hjälpt en väldigt mycket idag. Är man en person som vet vad man vill med livet, man är målinriktad och vill ha många möjligheter, så skulle jag absolut rekommendera att söka till Viktor Rydberg. Det är alltid så inspirerande och roligt att lära sig nytt. Och det var det vi ville ta fasta på, skapa en skola där man tar vara på lusten att lära. Redan från första året så bestämde vi oss för att ha en musikal. Det enar alla skolorna och de olika programmen. Och man utvecklar sig som person under de här åren. Så att man vill inte bara plugga, man vill testa nya uttryckssätt. Och därför anser vi att konst och vetenskap hör ihop. Och just det här att båda, man jobbar med båda hjärnhalvorna, tror vi är väldigt roligt. Man utvecklar hela människan. Man trivs i skolan och det gör ju att man presterar bättre. Det handlar om att jag känner att jag kan det här. Och jag kan använda det jag har lärt mig här när jag kommer ut i riktiga livet. Allt händer liksom inte innanför skolväggarna. Jag lär mig saker som jag behöver helt enkelt.